Den 22 februari är det vernissage för utställningen Gässan är Karl på Skövde kulturhus. Utställningen är en del i ett konstprojekt som vill sätta ljuset på vad övergångsåldern gör med män. Bakom utställningen står journalisten Annika Karlsson Bergdahl och fotografen Elisabeth Olsson Wallin. Efter att ha gjort det uppmärksammade konstprojektet Äggen är slut, började journalisten Annika Karlsson Bergdahl intressera sig för manlig övergångsålder. Jag fick idén till Äggen är slut när jag själv var i klimakteriet och under arbetets gång vaknade nyfikenhet kring hur den här tidsperioden är för männen, berättar hon. Annika Karlsson Bergdahl har gjort 20 djupintervjuer med män i åldersspannet 50-70 år. Sedan har hon bearbetat texter som resulterat i ett dokumentärkörverk, en bok och en vandringsutställning. ...2017 hade Äggen är slut premiär och fick ett mycket varmt mottagande. Den 22 februari 2019 är det dags för urpremiär för vandringsutställningen Gässan är Karl i Skövde kulturhus. Utställningen består av ohöljda och innerliga porträtt av fotografen Elisabeth Olsson Wallin tillsammans med citat från intervjuerna och sångtexter från körverket. De allra flesta av männen som jag intervjuat i projektet kommer från Skaraborg. Själva Skövde kulturhus är också medelålders, så det känns väldigt bra att vandringsutställningen har premiär just i Skövde, konstaterar Annika Karlsson Bergdahl. Till Skövde kulturhus kommer även utställningen Äggen är slut och det blir första gången båda konstprojektet går att uppleva sida vid sida. Annika Karlsson Bergdahl och Elisabeth Olsson Wallin kommer att berätta om utställningen på vernissagen som börjar kl. 17.00 den 22 februari. Flera av männen i utställningen kommer också vara på plats under kvällen. Körverket som också är en del av projektet har urpremiär på Åbergs plåt i Tidaholm den 24 februari och konserter kommer sedan ges på Lindströms bil i Skövde den 3 mars och på Hyllert i Vara den 17 mars. Utifrån intervjuerna har författaren Lina Ekdahl skrivit sångtexter som tonsats av kompositören Paula Malmborg-Wall. Volvo Skövde manskör framför dokumentärkörverket.